Uppgift 13 eller 12. A. Visa att, ska vi ha där, A. Visa att roten ur x dx från 1 till 4 är lika med 14 tredjedelar. Och vi tar den där då, så har vi egentligen ser ut så här, 1 till 4 är x upphöjt till en halv dx där. Så har vi x upphöjt till en halv plus 1 är 3 halv. Dividerar med 3 halv. Och det är från 1 till 4. Som skulle se ut så här. X upphöjt till 3 halv. Dividerar 2. Den här. Om vi multiplicerar 2 tredjedelar dividerar med 3. Och det är 1 till 4. Så har vi 2 multiplicerar med 4 upphöjt till 3 halv. Dividerar med 3. Subtraherar med 2. Multiplicerar med 1. Upphöjt till 3 halv. Dividerar med 3. Den här delen ska jag skriva här uppe. Så har vi 2 upphöjt till 2 upphöjt till 3. Dividerar med 2. Hoppas att ni ser det. Alltså 4 är samma sak som 2 upphöjt till 2. Så har vi 2 upphöjt till 6 dividerat med 2. Eller helt enkelt 2 upphöjt till 3 är lika med 8. Därför det utan min räknare här så har vi nu. Är lika med här nu då. 2 multiplicerar med 8 dividerat med 3. Så tar med 2 dividerat med 3. Så 16 minus 2. Så har vi 16 minus 2 eller 14. Tredjedelar. Då har vi fått den där redan. Ska vi titta på B då? Bestäm talet A så att. Skulle bara fixa lite. Här är B. Jag har bara gjort det mindre så att vi har plats här. Ska ta en red där. B. Oj. B. Så har vi visa att. Anna, bestäm talet A. 1 till 4. Så att. 3 roten ur x där med a dx är lika med 26. Okej? Okay? Så vi gör exakt samma där. Så har vi 1 till 4 där. 3 multiplicerar med x upphöjt till en halv. Där med a dx är lika med 26. Nu är vi redo. Så har vi 3. Gör här. Eller att 3 multiplicerar upphöjt till 3 halv. Det är där med 3 halv. Det är nästan exakt samma som vi gjorde i A. Plus AX. Det är från 1 till 4. Är lika med 26. Så har vi X där. Förlåt, jag glömde X där. Så har vi 2. Multiplicerar med 3. X upphöjt till en halv. Dividerar med 3. Så den här blir 1 nu. Där med. Oj. 3 halv där. AX. 1 till 4. Lika med 26. Nu har jag 2. Multiplicerar med 4. Upphöjt till 3 halv. Där med. A multiplicerar med 4. Den är det första. Så det här med 2 multiplicerar med 1. Och där med A multiplicerar med 1. Och den här nu då. Den här har vi gjort innan. Där är den här. Så har vi 8 blir det. Så har vi 16. Och där med 4A. Så det här med 2. Så det här med A. Är lika med 26. Förlåt, jag har glömt 26 där. Så har vi 14. Och där med 3a. Är lika med 26. Så där är vi båda led med 14. Så har vi 3a är lika med 12. Dividerar vi båda led med 3. Så säger jag bara direkt nu. Så har vi a är lika med 4.